Dino Islamovic, ja du, hur kändes det här nu? Nej, det var kul. Tyvärr så kunde vi inte vända, men tycker vi har en riktigt bra match idag. Din egen insats då? Helt okej. Tycker jag kom in i det OK. Sen gör jag lite bra, några bra dueller och är nära på att göra mål. Ja, verkligen nära. Ja, exakt. Jag gör 3-1 där så är det match och då kan allt hända. När du om 10 år eller 15 år tittar tillbaka till din fotbollskarriär kan du i alla fall säga att du har vunnit mot Arsenal på bortaplan. Precis. Förhoppningsvis gör vi den här resan igen nästa år, så då har jag 2 minnen i alla fall. Hörru du, är ni deppade nu då? Hur? Ja, alltså egentligen vi borde vara det. Tycker det, vi hade chansen att gå vidare idag. 2-1 målet kommer lite olagligt från ingenstans, ganska tidigt i halvleken, och vi känns som att vi har hunnit komma in i det andra halvleken innan de gör 2-1 målen och luften går ut i oss. Men sån är fotbollen ibland. Så ja, lite mixade känslor känns det. Tack så mycket.